podcast. Ja, vi är ute och strosar lite grann i pausen och hittar VD Fredrik Åkerblom. Vad säger du om första perioden? Nej, det är ju, de får ju momentum på en gång när de får in ett puck där. Och, ja, det var ju jobbigt de första 10 minuterna. Men sen tycker jag att vi reser oss lite grann och hittar tillbaka till vårt eget spel. Och det är synd att en stolpe i vägen och Neva inte fick styr på klubban. Så att, ja, men jag tycker ändå intentionerna finns ju där. Och det är synd att vi har så mycket skada, mycket manfall, tyvärr. Det är tråkigt att se nu att Oskar Molin klev av också. Vi får hoppas att det inte är det för allvarligt. Ja, jag hoppas jag har fått besked snart från omklädningsrummet hur det går för han. Men som det såg ut så tror jag han blir borta, tyvärr. Härligt med mycket lövare. Ja, det är fantastiskt. Det är ju jättekul att se. Man har varit på stan nu ett par dagar sedan Södertälje. Och mycket lövare, mycket halsdukar, mössor, tröjor. Även nu på området här utanför. Det har ju varit jäkligt jättekul att se. Ja, det är härligt. Ja, men nu taggar vi för andra perioden nu. Det gör vi. Nu tar vi 3 poäng. Nu kör vi. Han står här med några lövare efter matchen. Det känns lite surt, Wille, eller? Ja, det gör det absolut. Med tanke på att jag tycker att vi kastar bort första 10 minuterna egentligen och låter dem få en 2-0-ledning där. Och sen resterande 15 minuter tycker jag är fullständigt våra. Och vi kämpar och sliter i slutet att vi ska få in 3:an. Tyvärr får vi inte det, men jag tycker vi var värda det. Och därför känns det extra surt med tanke på att de fick 2-0 i början, att vi inte var med där. Men ni visar en enorm moral liksom, hur det krigar på. Jag menar, det var inte många spelare på bänken. Nej, det var kul att se. Vi var ju blivit väldigt kort om folk där. Vi hade ju både Stefan och Kalle borta innan och sen försvann Kingen och Molla under tiden. Och så, vi hade ju många forward som fick gå ner och spela back, bland annat Jens Ledin och Viktor Ekstol Jonsson som gjorde det helt fantastiskt. Och vi andra forward som fick kvar fick kämpa oss lite. Jag tycker vi gjorde det jättebra och just därför så hade det varit väldigt kul att få med sig poäng. Ja, vi på läktaren är otroligt stolta över den insatsen i alla fall. Ni visar en grym moral. Ja, tack så mycket. Det är skönt att ha. Ska vi ta och gå vidare lite grann? Här har vi 2 grabbar till. Daniel, ni fick en tuff start men sen så växer ni. Precis. Det är första 10 där som är lite dåligt från vår sida. Får lite boxplay där på en gång som vi... De får in 2 puckar där, men sen som sagt, vi växer in i det jättebra, tycker vi för spelet efter det. Men tyvärr så är det starten där som kostar oss segern. På presskonferensen tyckte deras tränare att de vann helt väl förtjänt. Jag vet inte vilken match han såg. Nej, det kan jag inte riktigt hålla med om. Det är lätt att vara enögd kanske, men vi pressar dem ganska bra. Jag tycker vi synd att vi inte får in pucken tidigare, för de blir ganska stressade när vi får in första pucken där, så att jag tycker det är synd att vi inte lyckas pressa in där på slutet, för då tror jag vi hade tagit 2 poäng eller kanske 3. Ja, jag hade faktiskt tippat 3-3 och det var nära på att det slog in. Ja, men precis, det var på mål snarare, känns det som. Och här är vi en av de få backarna i matchen. Ja, vi pratade efter Södertälje att du gjorde en kanoninsats och nu säger lagkamraterna likadant igen. Ni fick slita hårt idag, backarna. Ja, det var jobbigt idag. Var det nog... Ja, nu jobbar det för Holberg och Hellström som fick dubbla i 2 perioder i nästan alla spelformer. Det var jobbigt, jävligt varmt och svettigt, så bara det tar lite energi. Och klart man blev lite trött efter första 10 där också. Då fick man slita lite extra. De körde på oss, så vi fick inte tag i pucken och etablerade inget riktigt eget spel. Det är väl som både Will och Danne sa, lite där vi förlorar matchen, tyvärr. Men kan man, jag vet att det är tungt att förlora, men kan man liksom ta med sig den här enorma moralen ni ändå visar i matchen? Liksom? Kan man känna lite stolthet över det? Ja, det är klart vi kan göra det. Det är mycket värt att visa att vi kan, trots lite manfall, att vi kan komma tillbaka och ta över matchen och ändå ge oss chansen och kvittera. Så det... Nej, det finns mycket positivt vi kan ta med oss. Sen är det ju vissa saker som måste bli bättre, såklart. Men vi brukar ta med oss det som är bra och försöka förbättra det som är dåligt. Det är likadant nu. Ja, släppa in 3-4 i boxplay, det kanske man inte är helt nöjd med. Nej, det är ju såklart väldigt dåligt. De är mycket effektivare än vad vi är i powerplay idag. Tyvärr så får vi inte riktigt tag på dem. Vi får ingen jättepress på dem och kan inte stressa dem riktigt ordentligt som vi vill. Och när vi väl får tag i pucken så får vi inte riktigt ut dem alla gånger och det straffar sig.
Sen inte vi skjuter kanske lite för lite i vårt eget powerplay. Så vi skapar för lite chanser själva. Men det är sånt vi får träna på också. Det är så det är. Får väl bara hoppas att det inte var några allvarliga skador på Oskar och Martin. Oskar såg ju någonting med handen eller var det? Ja, jag vet inte vad det var. Det var nog säkert något. Någonting där med handen. Någonting. Jag vet inte, jag har inte pratat med dem nu efteråt. Så vi får vänta och se när vi kommer hem vad de får för diagnoser av läkarna. Ja, men det är bara att ta nya tag då mot Asplöven på torsdag. Ja, bara köra på. Spelar vi så här så spelar vi, Jens sa det efter matchen också, vi spelar med den här energin och det här att alla vill vara med och delta som idag så kommer vi vinna många matcher i den här serien. Låter bra. Tack så mycket för prosten. Tack. Nils, ja, ni vann ju till slut. Ja, det satt ju hårt inne. Bra start för oss och sen så bet ni fast er i matchen och sen kom ni tillbaka nästan hela vägen. Men vi höll undan. Så att, ja, det var skönt. Och du var nära att få göra mål, men du höll din del av avtalet att inte göra någon mål. Ja, det var inte mitt fel att ni förlorade i alla fall. Nej, stolpen var riktigt nära där. Vi hoppade som, ja. Jag frågade väldigt tal om han hade haft den om den hade gått innanför ramen. Men han erkände att han inte hade någon aning vart den pucken var. Men det var bra jobb för mål. Det var ingen raket, men det behövde inte vara alla gånger. Vad tycker du om Lövens insats då som lirade egentligen på tre ordinarie backar? Ja, Jens Ledin vet jag spelade back och gjorde det bra, så det var ju kul att se. Nej, men vi spelar bra liksom. Det är tajt och vi gör våra mål i powerplay och 5-5 kommer vi ingenstans riktigt. Så att de spelar stabilt försvarsspel och om du säger att det bara var tre backar så är det ännu mer imponerande. Ja, de körde ju på fem då, men det var ju två forwards som fick kliva ner. Men vilken inramning. Det måste vara härligt ändå att lira hemmamatcher så när det är så här. Ja, de här dagarna är inte svårt att ladda till. Alltså. Det är extremt häftigt att få spela inför den här publiken. Ja, vi måste säga att det är faktiskt också imponerande. Även om vi är bra i Umeå så är det, ja, det är kanske bättre akustik här. Ja, kanske det. Så ni är lite ofula. Så fort Söderlövare satte igång med sina ramser så tog ju era fans över. Så de fick ju inte höras någonting tyvärr. Nej, då kvävde vi ner dem. Ja, det är ju så här. Tjena Peder. Materialen håller på här och jävlas med mig. Hade han i J20. Nej, men det var en riktigt härlig fankamp utanför planen. Det var sånt där extra kul när det är två klackar. Det är nog enda gången som det blir så när det är Löven. Och det ska de ha en riktig eloge att det är så bra uppslutning. Så det är jävligt kul faktiskt. Ja, ni tar väl med 1000 fans upp när ni kommer till oss. Så att det lär väl bli något liknande. Ja, vi ger igen eller ja, vad man ska säga. Då ska vi vara fler så då ska vi kväva er. Kväva er, ja exakt. Lycka till. Ja, tack för pratstunden. Tack själv. Ja, Olof, det var en tung förlust. Ja, det svider ju alltså, när vi krigar oss. Vi krigar ju hela matchen egentligen. Vi bjuder ju första tiden där de gör två mål. Då, men jag tycker vi jobbar på. Vi 5-5 är vi riktigt bra tycker jag. Förutom att vi sätter inte dit chanserna i powerplay. Vi kanske är lite för trötta där för att verkligen trycka på. Men jag vet inte. Det är lite ineffektivitet i powerplay som gör att vi kanske inte får med oss poäng idag tycker jag. Jag gör en fantastisk krigarinsats och tredje perioden. Ja, det vart ju riktigt nära till slut och du fick hänga en kasse. Ja, men vi tryckte på bra. Men som sagt, vi hade med oss marginalerna kanske förra matchen och nu hade vi mot oss lite grann. Men vi, framförallt när vi kom igång med verkligen kriga i varje match här och kommer vi spela vidare så här så kommer vi spela in många poäng. Hockeyn kan ju vara så här lite märklig ibland. Liksom. Ni har ju en bättre insats idag än egentligen mot Södertälje. Men då var det 3 poäng och så 0 idag. Ja, det är ju små marginaler. Men jag vet inte, det är så där när man får 2 tidiga mål emot sig. Då är det liksom uppförsbacke direkt. Men jag tycker det är inte så att vi lägger oss ner och dör. Utan vi krigar på hela tiden. Och Danny gör det bra mål som håller kvar oss i matchen liksom, i början där när de trycker på. Ja, som sagt, hade vi satt några powerplay under första och andra där så då hade vi kanske haft en pinne i alla fall. Men en riktigt härlig inramning. Ja, det är klart. Det var mycket folk, både Djurgårdare och Lövare framförallt. Det är fantastiskt kul att se. Och man är ju stolt bara tröjan, såklart är det. Ja, det låter jättebra. Ja, men det är bara att ta nya tag nu så tar vi väl 3 poäng mot Asplöven istället. Det går vi för.